Tjena allihopa, detta är Willy Games här med Rubber's World of Glory episode 10. 10 episoder faktiskt. Väldigt roligt att göra dem, kommer fortsätta göra dem. Och jag vill faktiskt säga, förlåt att jag inte har lagt upp på länge. Det har jag sagt många gånger, men det är faktiskt så att jag har fått 400 prenumeranter och jag är så väldigt tacksam för det där. Jag tror vi hade typ nästan 100 prenumeranter när vi började Rubber's World of Glory. Och det är bara väldigt roligt och som vilket support jag har fått, det är helt otroligt. Jag kommer fortsätta göra Rubber's Road Glory och sen efter Rubber's Road Glory kommer jag fortsätta med annan Road to Glory. Men som vi ser här, vi kommer mot ett väldigt bra Serie A slash ja, italienskt lag. Men vi inleder matchen med att nicka den över målvakten. Sen trodde jag Di Natale skulle göra 1-0 här. För du menar, Di Natale kommer helt fri, du tror man bara ska bli mål. Sen en väldigt fin boll och Chivi nickar den över målvakten. Väldigt bra. Och sen bestämmer vår motståndare för att ragequitta den här matchen för han kände sig för pressad och sen går vi ut och köper den här Taravel. Jag tror jag kommer att säga hans namn fel och sånt här i denna videon, men vi går ut och köper Taravel och han är faktiskt väldigt, väldigt bra. Ni kommer att se hur han lirar sen. Och ja, och vi kommer upp med det här laget. Jag är inte riktigt säker på, detta är Ghana, jo det jag vet inte om man säger det, ghanskt lag, jag är inte säker på det. Men han hade väldigt mycket pace. Men kolla det här målet. Jag fattar inte vad man målvakt håller på med. Han är sämst. Och folk har skrivit till mig hela tiden. Men köp en bra, ny målvakt då som är bra. Och det händer i episod 11. Men episod 11 är egentligen ingen episod. För att de matcherna jag spelat i den episoden är bara BS. Och jag tycker inte det är roligt att göra en video när EA trollar mig så mycket. Du vet när EA-servarna inte är som de ska, men vi gör faktiskt 2-1 har jag för mig, 3-1 till och med Obertan här. Sen gör Taravel sitt debutmål med huvudet som försvarare brukar göra egentligen. Men väldigt fint mål där, men verkligen en jättetabbe från vår målvakt. Och jag vill bara säga att vi har aldrig bollen i havet, för jag satsar alltid så offensivt hela tiden. Men som ni ser här får vi en chans här med Maraval, vår vänsterback. Och han räddar den precis, men sen kommer Oduro, jag tror han är den snabbaste anfallaren, ja det är han, förutom informs och sånt här. Men Oduro gör det där. Och sen kolla det där målet. Hade jag sett det hade jag blivit riktigt glad, för det är som first touch control. Och med Obertan. Och sen fortsatte han sköta hela tiden. Men som ni ser, Riri, han visste inte jag skulle gå åt vänster. Han trodde jag skulle hänga med honom till höger, men nej. Och pacen används. Och det står nu 5-3 till oss. Men sen kommer Montari och gör 4-5 till han då. Och sen får vi faktiskt han Maraval, eller nej, jag kommer inte riktigt ihåg vad han hette. Jag sa ju att jag Tarval eller något sånt här, jag är inte riktigt säker. Vår mittback gör faktiskt sitt andra mål och väldigt, väldigt bra. Eller det blir egentligen inget mål, utan det blir ett självmål, men den låg på mållinjen när han tog den, så det blev ett självmål. Och sen fick vi vinsten här i alla fall, och det var väldigt, väldigt bra. Men som sagt, episod 11 kommer egentligen inte bli någon episod, för jag tyckte det var så väldigt tråkigt att hålla på med det där. Men detta var faktiskt en guldcupsmatch, för i och med att vi snart ska köpa guldspelare så vill jag spara lite på divisionerna, för att jag vill helst kunna spela så mycket som helst med guldlaget i division 1 och sånt här. Men vi gick ut faktiskt i bronskuppen och vi spelar väldigt bra den här episoden. Och vi går in till vår andra match och vi köpte en ny högerback så vi kan vila han här Brady eller något sånt här. Jag är inte riktigt säker på vad han heter. Men ja, som du ser, vi kommer upp mot ett BPL-lag med Miralla som högermittfältare. Och det är inte det bästa, men jag trodde han skulle faktiskt inte... Nej, det var ingenting. Han fick bara en chans här. Och sen kommer Ribéry och blir faktiskt skadad här. Och det har faktiskt hänt ett par gånger som inte jag har tagit med. Men jag trodde jag skulle göra 1-0 här. Sen får vi en chans här med Dembele, vårt bronsmonster, som skjuter den i stolpen. Hur mycket ytor kan man ha? Sen så Obertan, det leder ut i en hörna. Och vem kommer göra målet? Ni vet vem som kommer göra det. Han är helt otrolig. Taravel gör faktiskt nästan sitt tredje mål. Han har gjort 2 mål, men det blir ett självmål förra episoden för motståndarens mittback, tror jag det var. Men så gör Balotelli 1-1. Sen trodde jag han skulle göra 2-1 här, men så blev det inte. Och vi rensar bara bort den. Sen kommer Ribéry, gör lite skills här, men skjuter den faktiskt. Nej, det är målvakten som räddar den. Leder ut i en hörna och detta är vad som händer. Sylvester, som faktiskt gjorde mål för Wolverhampton. Wolverhampton är nu igår gjorde han mål.
tror han gjorde 1-0 på straff eller var det bara vanligt skott. Men ja, i alla fall. Så lite bra, faktiskt väldigt bra skills här från Obertan, och han kommer göra 3-1 kommer han göra. Och en bra målvakt, bra räddning från vår målvakt, men sen kommer ju Fellaini göra 3-2. Ja, 3-2 slutar matchen och vi vann vår andra match och jag bestämde mig för gott och köpte ett bronspack. Och vi fick faktiskt 4 kontrakt, vilket är väldigt bra, vilket vi vill ha, och sen fick vi en engelsman där också. Och sen vi skadade vi resten här för mig. Sen så la vi till lite kontrakt på vår spelare här. Taravel gjort väldigt bra ifrån sig. 2 mål på 2 matcher. Nästan 3 mål. Sen Dumbia som liknar KSI. Och ja, sen Dembele till slut. Och Dembele är fortfarande väldigt bra faktiskt. Och han kommer faktiskt vara med i vårt lag hela vägen, tror jag faktiskt. För jag menar, den killen kommer aldrig svika oss, som jag har sagt många gånger. Men sen kommer vi upp mot, i vår tredje match mot det här fina BPL-laget med Nani och... ja, fler spelare och han inte ser dem. Men han kommer göra 1-0 här på Sweaty Golazo. Och jag känner mig väldigt pressad denna matchen. Men som tur är så kolla den där, kolla detta målet. Den vändningen från Obertan. Och sen bara lägger in den där. Väldigt snyggt vändning. Så jag kommer visa repris här på den. För jag tyckte det var ett väldigt snyggt mål som ni ser här. Sen den passen. Fick tillbaks och lägger in den till 1-1. Sen så, i och med att han gjorde Sweaty Golazo innan, så tänker jag också göra det. För vi har denna sen för att vinna, inte för att liksom leka runder och sånt här. Så vi leder i halvlek i alla fall. 2-1 till oss. Och Obertan med bägge målen. Sen går vi in till andra halvlek och han kommer skjuta den stolpe in, eller nicka in den stolpe in med Formalen. Sen sprang Obertan hela vägen dit. Sen blev det offside här tyvärr, men jag tror det var Chivi eller Dembele. Chivi har jag nu inne i den matchen. Sen trodde jag skulle göra, nu står det 2-2 i den 90:e minuten och det leder till förlängning. Och faktiskt, i och med att det blir mycket, mycket spännande denna matchen. Det var väldigt spännande att spela det, men han kommer göra mål. 3 minuter inne i förlängning gör han mål, men sen kommer Chivi här och gör 3-3 till oss i, precis innan den andra, jag vet inte riktigt vad, andra perioden av förlängning. Men sen vår målvakt, han är ju inte den bästa. Så Papi Cissé gör mål i alla fall. Sen, ni vet vad han ska göra för att försöka maska. Han kommer slå ut den på kanten på hörnan och bara sådär. Men vem kommer göra målet? Det kommer Ribéry göra. Jag blir så himla glad sista minuten. Och ni vet vad som kommer hända. Det är straffar som det är straffar vi kommer lägga här nu. Och jag vet inte riktigt hur vi ska kommentera straffarna. Men han börjar och han skjuter den i ribban och jag blev väldigt glad. Men sen så, ja... Man ska inte vara för glad, för jag missade den också. Sen så har vi väldigt, väldigt otur här. Och vi missar den också, tror jag för mig. Sen så gjorde Ribéry mål. Sen nu har vi Obertan här. Och han skjuter den rätt upp. Och sen Papi Cissé tror jag det var. Jag är inte riktigt säker, men Dumbia gör det där målet. Ja, nu är det så Papi Cissé. Vi räddar den. Och nu hänger det på Sylvester som gjorde mål i helgen för Wolverhampton, och ni vet vad han kommer göra. Han kommer lägga in den och vi kommer vinna det här. Och det, jag blev så himla glad. Så det är helt sjukt. Nu är vi i finalen, så nästa episod ska jag visa hur det går i finalen. Men som ni ser har vårt overall rekord. Tror vi har 19 vinster och 3 förluster, 2 lika matcher. Väldigt bra. 38 mål på 26 matcher. Helt otroligt från Ribéry. Och som sagt, tack så hemskt mycket för stödet på 400 prenumeranter. Det är helt sjukt. Och vill ni se en setup, bara kommentera det där nere så ska jag försöka fixa det. Glöm inte gilla och prenumerera, så ses vi i episod 11, som inte kommer att bli en episod. Men ja, vi får se hur jag gör det. Ha det gött. Hej då.